Lektion 1. Festplanering. Det är en bra idé inför ett tema. Kanske ett mexikanskt tema skulle vara perfekt. Absolut. De levande färgerna och den livliga musiken skulle skapa en sådan festlig atmosfär. Ja, och vi skulle kunna införliva traditionell mat som tacos och nachos i menyn. Definitivt. Mat spelar en stor roll för att skapa stämningen för alla sammankomster. Låt oss nu tänka på hur många gäster vi vill bjuda in. Det hjälper oss att planera bättre. Det är smart. Att känna till gästlistan kommer att informera våra katering- och inredningsval. Exakt. Vi vill skapa en trevlig upplevelse för alla som deltar. Ja, och att involvera spel eller aktiviteter kan göra festen ännu roligare. Jag älskar den idén. Låt oss brainstorma några aktiviteter som passar temat. Lektion 2. Äventyr väntar. Den här resan kommer att bli ett äventyr. Jag kan säga att det kommer att vara fullt av överraskningar. Jag håller helt med. Att resa är alltid fullt av oväntade ögonblick och upplevelser. Ja, varje resa medför sina egna utmaningar och glädjeämnen. Exakt. Det är de där små överraskningarna som ofta blir de bästa historierna att berätta senare. Jag ser verkligen fram emot att se nya platser och träffa nya människor. Jag också. Varje destination erbjuder sin egen unika kultur och perspektiv. Jag kan inte vänta med att fördjupa mig i dessa upplevelser och skapa bestående minnen. Låt oss omfamna varje ögonblick och göra det bästa av detta äventyr tillsammans. Absolut. Här ska du utforska världen och alla dess underverk. Lektion 3. Bokhandelsupptäckter. Jag hittar ofta ett bra utbud av bokhandlar runt om i staden. De har verkligen sin egen charm. Absolut. Det är något speciellt med att bläddra igenom hyllor fyllda med berättelser som väntar på att bli upptäckta. Ja, och ibland utforskar jag även onlinebokhandlar efter titlar som kanske inte är tillgängliga lokalt. Det är ett smart tillvägagångssätt. Onlinealternativ kan erbjuda ett större utbud, särskilt för nischgenre. Exakt. Jag älskar spänningen i att hitta en dold pärla, oavsett om det är i en mysig bokhandel eller en onlinebutik. Det är som en skattjakt, eller hur? Varje bok har potential för ett nytt äventyr. Helt klart. Jag tycker om att stödja lokala företag, men online-shopping är praktiskt när jag letar efter något specifikt. Ja, och det är bra att vi har så många alternativ tillgängliga för oss i denna digitala tidsålder. Jag tror att blanda båda erfarenheterna är det bästa sättet att tillfredsställa mitt lässuget. Lektion 4. Lyssna på andra. Av fattigdom, men vi kan lyssna på dem som upplever det och förstå deras kamp. Ja, det är viktigt att höra deras berättelser. Varje röst är viktig för att öka medvetenheten. Jag kan lova vår nation till ett åtagande att ta itu med dessa frågor och stödja de som drabbas. Det är ett kraftfullt uttalande. En kollektiv insats kan åstadkomma betydande förändring. Absolut. Vi måste skapa program som verkligen hjälper samhällen i nöd. Ja, och det börjar med att förstå de grundläggande orsakerna till fattigdom och att lyssna på de som drabbas. Jag håller med.
Att engagera sig med lokala organisationer kan ge värdefulla insikter om vad som verkligen behövs. Det är ett bra sätt att se till att våra ansträngningar är effektfulla och meningsfulla. Låt oss brainstorma några initiativ som vi kan stödja för att göra skillnad. Lektion 5. Idrottskontrovers. Idrottaren som använde droger var den kanadensiske sprintern Ben Johnson, som skapade rubriker efter att ha vunnit 100-meterssprinten. Ja, hans seger överskuggades av dopningsskandalen som chockade idrottsvärlden. Exakt. Det väckte allvarliga frågor om integritet och rättvisa inom friidrott. Jag minns hur allmänhetens reaktion var blandad. Några blev besvikna, medan andra kände sig svikna av själva sporten. Absolut. Det är en påminnelse om hur viktigt det är för idrottare att upprätthålla värderingarna i sin sport. Ja, och det väckte diskussioner om pressen på idrottare att prestera på så höga nivåer. Jag tror att det också ledde till hårdare regler och tester inom professionell idrott. Definitivt. Händelsen hade en bestående inverkan på hur doping ses och hanteras inom friidrotten. Det är en komplex fråga, och jag hoppas att framtida generationer lär sig av dessa misstag. Lektion 6. Mysig italiensk plats. Åh ja, det gör jag. Har du provat det mysiga italienska stället på Elm Street? Jag har hört bra saker om det. Deras pasta är tänkt för att vara fantastisk. Det är det verkligen. Atmosfären är varm och inbjudande, vilket gör den perfekt för en avslappnad middag. Det låter härligt. Jag uppskattar en restaurang som skapar en bekväm matupplevelse. Absolut. Dessutom är personalen alltid vänlig, vilket bidrar till den övergripande njutningen. Det är ett stort plus. Bra service kan verkligen förbättra en måltid. Ja, och de har några läckra desserter som är värda att spara plats för. Jag kan redan föreställa mig smaken. Vi borde planera ett besök tillsammans någon gång. Definitivt. Jag skulle gärna dela den erfarenheten med dig. Det är en pärla i grannskapet. Lektion 7. Poetisk inspiration. Min favoritpoet var Aeschylus. Han skrev om teman som resonerar djupt med den mänskliga erfarenheten. Det är fascinerande. Hans förmåga att fånga djupa känslor i sitt arbete är verkligen anmärkningsvärd. Ja, han utforskade smärta och lidande på ett sätt som känns både tidlöst och relevant. Jag uppskattar poesi som kan väcka så starka känslor. Det kopplar oss till våra egna kamper. Exakt. Aeschylus skrev i vår sömn smärta som inte kan glömmas, och det är kraftfullt. Det är fantastiskt hur konst kan spegla våra inre strider och hjälpa oss att bearbeta dem. Jag tror att poesi har ett unikt sätt att ge röst åt våra outtalade tankar och känslor. Absolut. Det är en vacker uttrycksform som kan resonera hos så många. Låt oss läsa några av hans verk tillsammans. Jag skulle gärna höra dina tankar om det. Lektion 8. Familjeband. Föräldrar till 4 vackra och friska döttrar, Olga, Tatiana, Marie och... Det är en riktigt härlig familj. Det måste vara kul att ha så många syskon. Ja, varje dotter tar med sin egen unika personlighet till familjedynamiken.
Jag kan tänka mig. Att växa upp med syskon kan skapa underbara minnen. Absolut. De stödjer varandra i tjockt och tunt, vilket stärker deras band. Det är så viktigt. Familjen kan vara en källa till kärlek och uppmuntran under hela livet. Ja. Jag beundrar hur de navigerar i utmaningar tillsammans och firar varandras framgångar. Det är en vacker sak att bevittna. Deras koppling måste vara otroligt stark. Jag hoppas kunna skapa en liknande atmosfär av kärlek och stöd i min egen familj någon gång. Lektion 9. Historisk kontext. En gång levde inte en enda europé någonstans på kontinenten. Det är svårt att tro. Ja, och hösten 1786 anlände en flotta engelska nybyggare, vilket markerade ett viktigt ögonblick i historien. Absolut. Deras ankomst förändrade landskapet och dynamiken i regionen dramatiskt. Det är fascinerande hur sådana händelser formar framtiden och påverkar kulturen. Ja, och interaktionen mellan bosättare och ursprungsbefolkningar är en avgörande del av den historien. Jag håller med. Att förstå denna historia hjälper oss att uppskatta komplexiteten i vår värld idag. Det är viktigt att lära av det förflutna för att skapa en bättre framtid för alla. Definitivt. Låt oss dyka djupare in i denna historia och diskutera dess implikationer ytterligare. Jag skulle älska det. Att utforska våra rötter kan vara otroligt upplysande. Lektion 10. Vägbeskrivningar till tunnelbanan. Ursäkta mig, vet du hur man tar sig till närmaste tunnelbanestation? Ja. Det är bara ett par kvarter bort. Du vill gå ner för den här gatan. Det är fantastiskt att höra. Finns det några specifika landmärken jag bör leta efter? Ja, när du passerar kaféet, ta vänster vid trafikljusen, så ser du det där. Perfekt. Det är alltid bra att ha tydliga anvisningar när du navigerar i ett nytt område. Absolut. Kollektivtrafik kan vara knepigt om du inte är bekant med vägarna. Jag uppskattar din hjälp. Jag vill se till att jag hinner med mitt tåg i tid. Inga problem. Håll bara ett öga på skyltarna så är du där på nolltid. Tack igen. Jag känner mig mycket mer säker på att ta mig runt nu. Lektion 11. Pendlingstips. Vad är din oro när det gäller pendling? Jag är rädd att jag inte kommer att passa in eller förstå de lokala sederna när jag reser. Det är ett vanligt bekymmer, men kom ihåg att alla har olika åsikter och erfarenheter. Ja, jag vet. Men det kan vara skrämmande att kliva in i en främmande miljö. Absolut. Att ta till sig skillnaderna kan faktiskt förbättra din reseupplevelse. Det är sant. Jag antar att det handlar om att vara öppen och villig att lära. Exakt. Att engagera sig med lokalbefolkningen kan ge värdefulla insikter som guidar dig på vägen. Jag ska ha det i åtanke och försöka närma mig nya situationer med nyfikenhet. Det är den perfekta attityden. Du kommer att upptäcka att de flesta är välkomnande och hjälpsamma. Lektion 12. Texas Wealth.
Det är fascinerande hur texaner har byggt upp välstånd genom oljeraffinering, vilket har lett till tillväxten av kemisk industri. Absolut. Inverkan av denna industri på den lokala ekonomin är ganska betydande. Ja, det är anmärkningsvärt hur en resurs kan skapa så många jobb och möjligheter. Definitivt. Utvecklingen av syntetiska produkter har också förändrat olika marknader. Jag håller med. Det är intressant att se hur innovationer inom kemi har vuxit fram ur denna rikedom. Ja, och det visar hur sammankopplade olika sektorer kan vara för att driva framsteg. Jag tror att den här framgångssaga belyser vikten av att investera i lokala industrier. Exakt. Det banar väg för framtida framsteg och hållbarhet i regionen. Jag är nyfiken på att se hur den här branschen kommer att utvecklas under de kommande åren. Lektion 13. Matlagning med en spiralisser. Har du någonsin använt en spiralisser? Jag tycker att det kan vara otroligt användbart för att göra zucchininudlar. Ja, det är en fantastisk kökspryl. Det gör hälsosam kost så mycket roligare. Absolut. Jag älskar hur det förvandlar grönsaker till läckra, pastaliknande rätter. Det är bra för att lägga till mer grönsaker till dina måltider utan att ge avkall på smaken. Ja, och du kan experimentera med olika grönsaker för att skapa unika rätter. Exakt. Morötter, gurkor och sötpotatis fungerar alla vackert med en spiralisser. Jag letar alltid efter sätt att göra mina måltider hälsosammare, och det här är ett roligt tillvägagångssätt. Definitivt. Dessutom är det visuellt tilltalande, vilket gör maten mer lockande. Jag kan inte vänta med att prova att göra en färgglad sallad med en mängd olika spiraliserade grönsaker. Lektion 14. Biljettfrågor. Det är bra att veta. Kan jag använda samma biljett för bussen och tåget? Ja, många transitsystem tillåter dig att överföra mellan de två med samma biljett. Det är bekvämt. Det gör det så mycket lättare att resa runt i staden. Absolut. Se bara till att kontrollera tidsgränserna för att använda din biljett. Jag ska. Det är bra att ha alternativ när du navigerar kollektivt. Ja, och det sparar både tid och pengar, vilket alltid är ett plus. Jag uppskattar informationen. Det hjälper mig att planera min resa mer effektivt. När som helst. Låt oss se till att hålla reda på scheman också. Bra idé. Jag ska kolla appen innan vi ger oss ut. Lektion 15. Att övervinna rädsla. Jag kämpar ibland med rädslan för det okända. Det kan vara ganska skrämmande. Jag förstår det. Många människor känner likadant när de ställs inför nya situationer. Har du några råd för att hantera den rädslan när den dyker upp? Ja, jag tycker att det kan hjälpa att omfamna osäkerhet. Det leder ofta till personlig tillväxt. Det är en bra poäng. Jag antar att kliva utanför min komfortzon kan leda till nya upplevelser. Exakt. Det är viktigt att påminna sig själv om att det är okej att känna sig rädd ibland. Ja,
och att fokusera på de potentiella positiva resultaten kan vara motiverande. Absolut. Jag föreslår också att du pratar om din rädsla med någon du litar på. Det är en bra idé. Att dela mina tankar kan hjälpa till att minska bördan. Lektion 16. Miljövänliga val. Att byta till återanvändbara shoppingkassar och vattenflaskor är en bra början för att minska avfallet. Absolut. Det är en enkel förändring som kan ha stor påverkan på miljön. Ja, och det uppmuntrar andra att också tänka på sina konsumtionsvanor. Det gör det verkligen. Små handlingar kan inspirera till en större rörelse mot hållbarhet. Jag håller med. Dessutom sparar återanvändbara föremål ofta pengar på lång sikt. Det är sant. Det är både ett miljövänligt och kostnadseffektivt förhållningssätt till det dagliga livet. Jag känner mig motiverad att göra mer hållbara val i min vardag. Det är underbart. Varje liten ansträngning räknas för att skydda vår planet. Låt oss hålla varandra ansvariga när vi gör dessa förändringar tillsammans. Lektion 17. Säkerhetsboxar. Perfekt. Kan jag förvara några värdefulla föremål i kassaskåpet? Ja, det är precis vad de är designade för. Det är ett säkert sätt att skydda dina värdesaker. Det är betryggande. Jag skulle känna mig mycket säkrare att veta att mina viktiga dokument är säkra. Absolut. Det är ett bra alternativ för saker som smycken, pass och juridiska dokument. Jag håller med. Dessutom håller den borta från potentiell stöld eller skada hemma. Exakt. Se bara till att föra register över vad du lagrar där inne. Bra idé. Jag skapar en lista för att säkerställa att jag kommer ihåg allt jag har placerat inuti. Det är smart. Det gör det lättare att komma åt dina föremål när det behövs. Jag är glad att vi diskuterade detta. Det är viktigt att skydda viktiga ägodelar. Lektion 18. Juridiska frågor. Översvämningen väckte talan vid amerikanska domstolar enligt Sherman Antitrust Act, vilket gör det olagligt för alla företag att. Ja, denna handling är viktig för att reglera monopolistiska metoder och säkerställa rättvis konkurrens. Absolut. Det är viktigt för att upprätthålla en sund ekonomi och skydda konsumenternas rättigheter. Jag håller med. Att förstå dessa lagar är avgörande för både företag och konsumenter. Ja, och det är intressant att se hur dessa regler utvecklas över tiden. Definitivt. Det juridiska landskapet kan förändras baserat på nya utmaningar och marknadsdynamik. Jag tror att det är viktigt för alla att vara medvetna om sina rättigheter på marknaden. Absolut. Kunskap är makt, särskilt när det kommer till juridiska frågor. Låt oss fortsätta diskutera dessa ämnen. De är avgörande för att förstå vår ekonomi. Lektion 19. Community Connections. Allt som känner varandras smärta och delar varandras välsignelser är vad gemenskap handlar om. Absolut. Det är viktigt att stötta varandra genom både utmaningar och fester. Ja, och att göra det på ett rimligt, ärligt och rättvist sätt stärker våra band.
Jag håller med. Det skapar en känsla av tillhörighet och tillit inom samhället. Det är hjärtevärmande att se människor mötas för att hjälpa varandra. Definitivt. Vänlighetshandlingar kan ha en ringeffekt och inspirera andra att bidra. Jag tror att främjandet av dessa kopplingar är avgörande för ett blomstrande samhälle. Ja. Låt oss hitta sätt att engagera oss mer i vårt samhälle och göra en positiv inverkan. Jag är med. Tillsammans kan vi skapa en mer medkännande miljö. Lektion 20. Hälsosamma val. Frysta bär är ett bra tillskott till frukostsmoothies. De tillför både smak och näring. Ja, de är läckra och fyllda med vitaminer, vilket gör dem till ett perfekt val. Finns det några måste ha skafferi häftklamrar du tycker att jag borde ha för hälsosamma måltider? Absolut. Jag rekommenderar att ha fullkorn som quinoa och brunt ris till hands. Det låter bra. De är mångsidiga och kan användas i många olika rätter. Ja, och glöm inte bönor. De är fantastiska för protein och fiber. Bra poäng. Jag älskar hur lätta de är att införliva i sallader och soppor. Exakt. Det handlar om att ha ett välsorterat skafferi för att göra hälsosam matlagning bekväm. Jag kommer definitivt att ta emot dina råd och fylla på med dessa väsentliga saker. Lektion 21. Matinköp. Inga problem. Finns det något mer på din lista för matinköp? Ja, jag behöver lite kyckling till middag. Det är en stapelvara i min måltidsförberedelse. Det låter läckert. Kyckling är så mångsidig och kan användas i så många rätter. Absolut. Jag älskar hur jag kan grilla, baka eller woka den med olika smaker. Ja, och det passar bra med olika sidor, vilket gör det enkelt att skapa balanserade måltider. Exakt. Jag funderar på att göra en citronatkyckling ikväll. Det är en av mina favoriter. Det låter fantastiskt. Färska örter kan verkligen höja smaken på vilken maträtt som helst. Ja. Jag ska ta några medan vi är i butiken för att förbättra receptet. Bra idé. Låt oss göra denna shoppingresa trevlig och produktiv. Lektion 22. Weekendresor. Hej, jag har varit sugen på en paus. Vad sägs om att planera en weekendresa för att ladda upp? Det låter som en fantastisk idé. En liten flykt kan verkligen hjälpa oss att varva ner och fräscha upp våra sinnen. Exakt. Jag tror att det skulle vara trevligt att utforska något nytt och njuta av landskapet. Ja, och vi kan prova lite lokal mat och aktiviteter medan vi är där. Jag älskar tanken på att upptäcka gömda pärlor och kanske till och med vandra eller besöka en strand. Absolut. Naturen har ett sätt att föryngra vårt humör, särskilt efter en hektisk vecka. Låt oss överväga några platser. Jag har hört att bergen är vackra den här tiden på året. Det skulle vara perfekt. Frisk luft och fantastisk utsikt är precis vad vi behöver. Jag ska leta upp några alternativ, och vi kan slutföra våra planer snart. Lektion 23. Begäran om kvitto. Jag är klar med mitt köp. Kan jag få ett kvitto, tack?
Säkert. Här är ditt kvitto. Det är alltid bra att ha det för dina register. Tack. Jag gillar att ha den ifall jag skulle behöva lämna tillbaka något senare. Det är ett smart drag. Det är alltid bättre att vara förberedd, särskilt med kvitton. Exakt. Jag har lärt mig min läxa efter att ha glömt att be om en tidigare. Det kan vara krångligt att reda ut saker utan ordentlig dokumentation. Ja, det är så mycket lättare när allt är organiserat och i ordning. Håller med. Något mer du behöver hjälp med idag? Nej, jag tror att jag är klar. Tack för din hjälp. Lektion 24. Kulturellt kök. Du vet, många restauranger specialiserar sig på rätter som tillhör en viss nationalitet. Ja, det är fascinerande hur mat kan spegla en plats kultur och traditioner. Jag älskar att prova olika kök. Var och en erbjuder en unik smak och upplevelse. Absolut. Det är som att resa utan att lämna din stad när du äter på dessa platser. Exakt. Du kan utforska världen genom mat, och det öppnar ditt sinne för nya kulturer. Jag håller med. Dessutom varierar matlagningsstilar och ingredienser så mycket. Det är alltid spännande att upptäcka. Låt oss planera en mattur. Vi kan prova en mängd olika rätter från olika restauranger. Det låter som en läcker idé. Jag ser redan fram emot det. Jag också. Att utforska nya smaker tillsammans kommer att bli så roligt. Lektion 25. Kreativa bidrag. Vi har turen att ha kreativa människor som delar sina gåvor med oss genom konst och performance. Absolut. Deras talanger berikar våra liv och inspirerar oss på så många sätt. Ja, oavsett om det är genom musik, målning eller skrivande, har kreativitet en djupgående inverkan. Jag håller med. Det kan föra samman samhällen och väcka viktiga samtal. Exakt. Konst har ett sätt att uttrycka känslor och idéer som ord ibland inte kan fånga. Dessutom uppmuntrar det oss att tänka utanför ramarna och se världen annorlunda. Låt oss stödja lokala konstnärer genom att gå på deras utställningar eller föreställningar. Det är viktigt att ge tillbaka. Det är en bra idé. Att engagera sig i vårt lokala kreativa samhälle är ett underbart sätt att visa uppskattning. Jag är spänd på att se vilken talang som finns där ute och väntar på att bli upptäckt. Lektion 26. Tidshanteringstips. Vad är din hemlighet för effektiv tidshantering? Det verkar som att du hanterar allt så bra. Jag prioriterar uppgifter och sätter upp nåbara mål varje dag för att hålla mig på rätt spår. Det är en smart strategi. Att dela upp uppgifter i hanterbara steg gör det mindre överväldigande. Exakt. Jag ser också till att tilldela specifika tidsluckor för varje uppgift, vilket hjälper mig att fokusera. Jag borde börja göra det. Ibland blir jag distraherad och tappar ur sikte vad som måste göras. Ja, att minimera distraktioner är nyckeln. Jag försöker skapa en lugn miljö när jag jobbar. Det är en bra poäng. Jag kommer att hitta ett lugnt utrymme för att öka min produktivitet.
Och glöm inte att ta pauser. De är viktiga för att behålla energi och fokus. Jag kommer definitivt att införliva det. Tack för hjälpsamma tips. Lektion 27. Analys av konkurrens. Vi bör analysera faktorerna bakom det, särskilt när det gäller marknadskonkurrens. Överens om att konkurrens kan spela en roll för att forma trender och konsumentval. Ja, att förstå denna dynamik kan hjälpa oss att fatta välgrundade beslut framåt. Absolut. Det är viktigt att veta vad andra gör för att förbli relevanta och innovativa. Jag tror att forskning om konkurrenter kan ge värdefulla insikter om deras strategier. Exakt. Vi kan lära av både deras framgångar och deras misstag. Låt oss samla in data och diskutera våra resultat. Det kommer att vara ett bra sätt att lägga strategier på. Jag ser fram emot att dyka in i denna analys tillsammans. Jag också. Det är alltid spännande att utforska nya möjligheter för tillväxt. Lektion 28. Resa ner för floden. Resan högt upp i floden var intensiv. Det kändes som ett riktigt äventyr. Jag kan bara föreställa mig. Hans enda flykt var ner för Coloradofloden i en liten båt. Ja, det var en skrämmande resa, med strömmen så stark och oförutsägbar. Det låter som en utmanande upplevelse. Jag kan inte fatta att han lyckades navigera genom det. Det krävdes mycket mod och skicklighet för att hantera sådana förhållanden, särskilt ensam. Absolut. Det är inspirerande att tänka på hur beslutsamhet kan driva någon att övervinna hinder. Ja, och skönheten i landskapet måste ha varit både hisnande och skrämmande. Jag beundrar dem som tar sig an sådana utmaningar. Det visar verkligen deras äventyrliga anda. Låt oss komma ihåg att uppskatta det mod som krävs för att ge oss ut i det okända. Lektion 29. Internationell rörelse. Temat internationell immigration och idrottares rörelse blir allt mer aktuellt idag. Ja, det belyser hur sammankopplad vår värld har blivit, särskilt inom sport och kultur. Absolut. Professionella och elitidrottare reser ofta över gränserna för att tävla och visa upp sina talanger. Det är fascinerande att se hur dessa idrottare anpassar sig till olika miljöer och kulturer. Ja, deras erfarenheter kan berika inte bara deras personliga liv utan också de samhällen de går med i. Jag håller med. Det främjar en känsla av global enhet och förståelse genom gemensamma passioner. Låt oss utforska hur dessa rörelser påverkar sportbranschen och idrottarna själva. Det låter som en bra plan. Att förstå denna dynamik kan ge värdefulla insikter. Jag är glad att diskutera konsekvenserna av detta tema och lära mig mer tillsammans. Lektion 30. Föräldravägledning. De hävdar också att föräldrar kan hindra sina barn från att titta på våldsam TV. Ja, föräldravägledning är avgörande för att forma vad barn utsätts för i unga år. Absolut. Det är viktigt för föräldrar att sätta gränser och diskutera innehåll med sina barn. Jag håller med. Att förstå medias inverkan på barns beteende är avgörande för deras utveckling. Ja,
Och att uppmuntra kritiskt tänkande om vad de tittar på kan leda till hälsosammare val. Exakt. Allt handlar om att främja en öppen kommunikation mellan föräldrar och barn. Jag hoppas att fler familjer engagerar sig i dessa diskussioner för att skapa en positiv mediemiljö. Definitivt. Det är viktigt för föräldrar att vara proaktiva när det gäller att vägleda sina barns mediekonsumtion. Låt oss utforska några effektiva strategier för föräldrar att implementera i sina hem.